Vi har även en app som heter Telematics. Där kan vi även koppla upp om man hinner och se. Den appen är dock inte lika bra som hemsidan, så därför rekommenderar jag hemsidan alla dagar. Vi kan se lite snabb information om prestandan i maskinen för tillfälligt. Både hur inställningarna är och hur maskinen presterar. Vi kan även se lite felmeddelande och var maskinen står. Och även våra fält. Men det är inte mycket mer än det. Så jag rekommenderar att använda hemsidan om ni ska ut eller titta på datan. Då.